Jag ringer Sveriges Radio med anledning av dagens avsnitt av programmet Kropp och själ. Ja, hej. Jag försöker få tag på en ansvarig utgivare på Sveriges Radio för Kropp och själ. Ja, okej. Vad gäller det för någonting? Jag försöker få tag på ansvarig utgivare. Ja, det hörde jag, men jag frågar fortfarande, vad gäller ditt samtal? Ja, det gäller senaste avsnittet av Kropp och själ i P1. Ja, men har du en synpunkt på programmet, eller varför vill du ha tag på utgivaren? För att jag förstår inte riktigt hur det fungerar om det är så att ett privat, eller Sveriges Radio är också privat, men att det är Filt som är produktionsbolag som är ansvarig utgivare för ett Sveriges Radio-program, eller om det är Sveriges Radio. Nej, det är alltid, utgivaren finns alltid på Sveriges Radio. Ja. Så jag skulle vilja veta vem det är som är ansvarig utgivare. Det är Nina Glans som är ansvarig utgivare. Nina Glans. Ja. Då skulle jag vilja framföra en synpunkt till henne om det går bra. Om det gäller en synpunkt så får du framföra den till vår lyssnarservice. Annars är du välkommen att skicka ett mejl till henne. Mm. Så vilket av det vill du göra? Vilka frågor kan hon svara på då? Inte synpunkter, men tips. Om jag har ett tips. Det har jag faktiskt. Det är tips jag har. Ja, men skicka ett mejl till henne. För hon tar inga samtal utan skicka ett mejl i så fall till henne. Okej, tack. Hej. Jag hittar Nina Glans telefonnummer, men hon svarar inte. Istället ringer jag Cecilia Bodström, biträdande programdirektör eller kanske utbudsdirektör. Hur som så sitter hon i alla fall i företagsledningen. Cecilia Bodström. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jo, jag har ett tips till er. Jag såg precis Kropp och själ heter det, va? Som går på P1. Mm. Och jag har gjort research själv gällande post-covid. Okej, Martin, vet du, jag jobbar inte alls med sådana frågor. Nej, okej. Det är inte sant med post-covid. Ringde du växa? Nej, jag googlade här på och fick upp ditt. Då kanske jag gammal. Ja, men jag har jobbat. Jag har inte ansvarig för skrivet, men jag gör inte alltid idag. Men själv din fråga kan jag låta henne vidare kanske. Men om du själva tipset är det bättre att prata med någon annan. Annars är det lite som viskleken. Tillfälligt avbrott. Annars är det lite som viskleken. Vad menar hon? Tillbaka till samtalet med Cecilia Bodström. Okej. Du förstår vem jag menar. Jag kan säga mitt tips alltså, kanske du vet vem jag ska kontakta. Jo, men det är så, jag har ringt till Socialstyrelsen och FHM och frågat om de kan utesluta att vaccinet har med post-covid att göra. Men de har inte ens någon sån data, och idag så var det ett avsnitt på som var väldigt seriöst om post-covid på P1 som produktionsbolaget Filt har gjort. De gör ju Kropp och själ. Ja, precis. Men de är inte ansvariga utgivare för Kropp och själ. Nej, det är den som ni kan avansvara. Precis. Och, men de tog inte upp en enda gång att det var vaccinets roll i det hela. För att det har ju tillförts två nya saker. Vaccin och covid-19-virus. Mm. Och om man inte kan utesluta vaccinet så kan man ju inte utesluta vaccinet. Så det tycker jag att Sveriges Radio borde ta upp, och då skulle jag vilja tipsa, ringa någon rätt person. Nej, men då tycker jag antingen att du faktiskt ringer till Kropp och själ, alltså till Kropp och själ. Ja, de svarar inte, det är det som är problemet. De svarar inte när du ringer dit. Nej, nu ska de ringa upp, säger de, men jag får se. Okej. Jag vet att de råkar veta att de har varit lite allvarligt. Det kanske är det då. Men annars tycker jag att de måste svara. Mm. Om de inte svarar så skulle de kunna mejla till Nina Glans som säger vad de svarar om inte. Men hon kommer inte kunna göra något att tipsa liksom. Hon är administratör, förstår du vad jag menar. Hon kan möjligtvis se till att de svarar. Annars så tänker jag kanske vår vetenskapsredaktion. Mm, just det. Men man kanske, ni kanske, Sveriges Radio kanske inte får ta upp vaccin alls i en negativ bemärkelse. Det är klart vi får. Får ni? Ja, det är
Absolut. Vem skulle säga att det inte skulle gå då? Ja, jag trodde att det var så. Nej. Vem skulle bestämma då? Ja, att det var sådana riktlinjer att man inte gjorde det. Nej. Att man inte pratade negativt om massvaccinering. Mm. Alltså det finns ingen som bestämmer vad vi får prata om och inte prata om. Tillfälligt avbrott. Det finns ju ingen som bestämmer vad vi får prata om och inte prata om. Är det verkligen sant? Har inte Sveriges Radio ett särskilt beredskapsuppdrag? Gäller inte det vid till exempel pandemier? Så här säger vd Silla Bänke i ett yttrande 2020. Sveriges Radio har i grunden inga synpunkter på vilken myndighet som ska stödja företagets beredskapsplanering. Sveriges Radio konstaterar dock att det finns ett samarbete med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap i ett antal frågor som rör beredskapsplanering. Samarbetet bygger delvis på MSB:s möjlighet att ta hänsyn till en rad faktorer utöver psykologiskt försvar. En rad faktorer utöver psykologiskt försvar. Sveriges Radio samordnar exempelvis via MSB sina beredskapsfrågor med övriga berörda myndigheter, främst via samverkansövningar samt via aktivt deltagande i mediernas beredskapsråd. Rådet är en frivillig sammanslutning av medieföretag med MSB:s generaldirektör som ordförande. Men det är hon, Charlotte Petri Gornicka. Rådet behandlar frågor som rör infrastruktur och informationssäkerhet men tar inte upp frågor om innehåll för att säkerställa medieföretagens oberoende. Charlotte Petri Gornicka och Dan Eliasson, som var chef innan. Vilka samarbetar då MSB med? Har inte MSB samarbete med till exempel FHM? Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har hållit pressträffar kontinuerligt sedan den 4 mars 2020 med anledning av covid-19-pandemin. Från och med nu upphör pressträffarna. Det innebär att det inte blir några fler pressträffar. Det innebär att det inte blir någon pressträff torsdagen den 10 mars 2022. Tillbaka till samtalet med Cecilia Bodström. Har ni gjort något granskande program någonsin om det? Alltså, vet du, jag är ju inte ansvarig för det längre, så jag kan inte säga det. Jag har inte den kollen som jag hade för några år sedan. Men absolut att man granskar. Men alltså, vetenskapsjournalistiskt har jag gjort utifrån vetenskap. Så att, jag kan inte... Det enda jag kan säga att det är 100%-igt, att det är inga riktlinjer vi följer. Det är inte så att de som idag är chefer delar ut riktlinjer eller att någon delar ut riktlinjer till oss. Så är det inte. Tillfälligt avbrott. Det är inte så att de som idag är chefer delar ut riktlinjer eller att någon delar ut riktlinjer till oss. Så är det inte. Vi leker med tanken att det hon säger skulle vara sant. Vad är det då som driver de här människorna att undanhålla sanning och mörklägga? Är det omsorg om makten och läkemedelsbolagen? Eller är det för att klättra i den egna karriären? Tillbaka till samtalet med Cecilia Bodström. Nej, för sig, ni gjorde väl något reportage där om svininfluensan och vaccin? Jag vet också att jag gjort om, det var när jag var ansvarig, med vaccin mot, vad heter det? Jag vet inte, nu ser jag att man själv, det var sånt där mot vaccin mot livmoderhalscancer, det var också det som var. Ja, jag vet inte. Jag bara menar... Det finns några riktlinjer. Men vet du, jag ska koppla in på ett jävla Zoom-möte nu. Så jag kan inte prata. Jag ser klockan är 11.08 och jag borde vara där 11.15. Jag borde inte svara. Nej, ha det bra. Tack för att du svarar. Men du, antingen att du egentligen på själv. Om det inte funkar så tycker jag att du ska mejla den här Glans och säga att de inte svarar. För det måste de fan göra. Ja, de svarar ju i telefon, men de gick inte att få tag på det, personerna. Du blev bortkopplad. Men okej. Tack så mycket. Hej. Cecilia Bodström är Sveriges Radios utbudsdirektör och sitter i företagsledningen för Sveriges Radio. Jag undrar om hon känner Charlotte Petri Gornicka på MSB. Jag tror det. Jag fortsätter mitt sökande efter någon som kan ta emot mitt tips om anledningen till post-covid, som man inte kan veta
om man inte vet. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.